For me songbird, sing for the lonely ones, sing me away from here with words for the broken. You can fly where I cannot fly, sing for me songbird, sing. It isn't fair to always lean, to be such a weight on your fragile wings. Come lift me up. Mina stora idoler, kan man väl säga, är Depeche Mode. Och det tror jag kanske att inte alla vet. Det är ju ganska så långt ifrån Songbird. Jag har en ganska så smal musiksmak. Och jag vet att mina vänner tycker, eller alltså på fester får inte jag sköta Q-list direkt. För att jag anser att man kan dansa till vad som helst. Att man kan dansa till, det handlar bara om att det ska vara bra och att jag gillar det. Så jag tycker liksom att är det fest så vill jag lyssna på Kent och Depeche Mode och diverse andra av mina favoritlåtar. Och det håller inte riktigt alla med om. Så det brukar bli lite krig. Så att helst ska det vara min egen fest, så att jag får helt bestämma. Då blir det bara sånt. Jag försöker nog att inte tänka så mycket på finalen eller kring finalen. Jag försöker göra lite som jag gjorde inför Malmö. Att jag bara går in och kör min grej och försöker att stänga ut det så mycket annat som möjligt. För det tror jag är lättast. Och sen så känner jag ändå det att det är klart att det är en annan situation nu. För nu har jag ju, nu har folk sett mig och nu har jag andra förväntningar på mig. Jag hade ju absolut inga i Malmö. Nu har jag ju lite fler. Så det är klart att det blir en annan situation. Men det är ändå fortfarande så att jag har aldrig varit, jag är väldigt ny i detta. Jag har sån otroligt lång väg kvar i min karriär. Att jag kan gå in i den här upplevelsen med en känsla av att det kan gå som det går. Och det får det göra och det gör mig ingenting. Det finns så många andra som är med i den här tävlingen där det är mycket viktigare. Ifall man vinner eller inte där. Det kanske är faktiskt världens förlust att komma tvåa. Och så är det absolut inte för mig. Och det är väldigt skönt.